Sverige, vi har ett resultat. Vi ska förveta vilka som går till finalen och vilka som går till andra chansen. Det står mellan Natalie Felicia, Marie, Boris René, Sara Sandfeldt och Oscar Sia. Det första bidraget som går direkt till final är melodi nummer 5, Lars Bly med Sara Sandfeldt. I finalen kommer vi att ha 12 finalister som tävlar om att förtävla för Sverige i Not Vision Song Contest. De fyra som är kvar är Natalie Felicia, Marie, Boris René och Oscar Sia. Ett bidrag går direkt till final, två till andra chansen. Det första bidraget som går till andra chansen är melodi nummer 2, Easy Ride med Natalie Felicia. Och det andra bidraget som går till andra chansen är melodi nummer 7, Avontio med Oscar Sia. Två bidrag kvar, för denna resan över, det står mellan Marie och Boris René. Det andra bidraget som går direkt till finalen i Stockholm är melodi nummer 3, Invincible med Marie.